Ja, det blev så här igen. Nå, sessionen fuckade upp sig. Lätt. Kommer hel rad där. Alla spelare i lobbyn bara lyfta. Left. Jag fick det bra. Ja, då kan jag köra. Fips. 20,000 fips. Då Steve. Så är det bra det här då? Men morgonen är torsdag. Vi är inne i en vecka igen. Passa på mig. En sån session. Skriva här. Från. Sorry, vi får spola framåt. Så bara skriva här. Ja, så mycket att göra. Svarta mot att gå. Amulant. Älskar amulant. Älskar Linnea Claesson också. Special cargo här. Bouillon. Three crates of bouillon. Stopp. Fyll upp det här. Har fullt. Ska vi knacka det. Så han bäst förbi den här.
I'll take that. You got the good point on your GPS? Okay. All looks cool from here. Just collect the goods and bring them to the warehouse. Okay. Keep that. Guido! Good day. Helikopter. Skulle jag göra det? Den här missen jag. Det är en bra bild på det här outfiten. Tog jag skärmdump. Videon här, videon, jag klarar det på förresten. Videon uppe förresten. Det är ju inte. Ska vi funka det? Och videon är inte så uppe. Jag kan stänga av Youtube-appen. Inte ha sönder kontrollen. Får inte ha sönder kontrollen. Hur länge har du uppe? Hur lång tid man har på sig? Klicka. Att kollekta den här. Så har jag ju oppressor mot förr.
Uppe som lagsvåg, det går väldigt fort. Snabbt, kvickt som du. Kvickt som du som är. Jag spelade en poker i spelet förresten. Så jag dagliga uppgifter och grejer. Dagliga uppgifter och grejer. Så jag spelade blackjack och hade 45 000 chips per hand. Jag kom upp i 80 någonting och sen förlorade jag. Då en massa kom in i 50. Det är 800. 800 000 någonting. Så kom upp i. Sen fortsatte jag spela. Fortsatte jag spela så att det skulle göra här dagliga grejer. Dagliga uppgifter. Och då förlorade jag så mycket på den blackjack så att kom tillbaka ner på 500 000. Så jag idiotisk. Så jag uppgjort pissspel alltså. Uppgjort satspel alltså. Och så måste lägga 45 000 per hand. Och den blackjack-spelet. Det är dyrt. Dyra insatser alltså. Den här pokeristappen på milen. Jag laddade nyss upp. Jag spelade slots. Det var också en daglig uppgift som är. Ta någon spelare då. Det var så lockar man och sådär. Det är dagliga uppgifter där. Så det är dyra insatser alltså. 45 000 per hand. Så varje utlägg är 45 000 är det minsta man kan lägga ut. Tror man high rollers direkt. Vad är det på mig då? Spränga allting här. Ligger här med trädet. I alla fall. Bort. Fan då! Bli upp! Bo! Fan! Bli upp fan! Jag får brinna upp. Klantig håller på med det där. Stopp. Gud, så är det. Turn around. Lyckas. Det brukar jag börja gå på tid efter man hade slöat för länge med det här. Så kommer den här tiden fram. Så här lång tid har du kvar på att leverera. Nu är den här slots. När jag spelar den här slots då har vi uppgifter med. Slots uppe på min YouTube. Så titta den som vinner. Så. Stanna parkerar. Så knäppt man bär inte på någon väska eller något sånt där.
Okay, no. Un bad for the sky, no, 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 hát a litövör 300 000 kvar, kvar på slott att spela för bara som klubbar kvar att spela för på slott ja. Så det var skräp. Helikoptern var ingenting. Snabb. Stopp. Snabb. Stanna. Fan, vad är det här? Här är det, här är det bara. Upp då, gubbe, det är det! Kuken. Ja, men här borta. Så till mig. Så bra. Jag lånar här. Jag lånar här bara. Nära på att jag tog in den här motorcykeln i garaget. Fan. Jag får sälja den. Jag får sälja den här motorcykeln. Jag kunde ha kört in den. Stoppen. Han hade gjort det. Fister pink, sa jag. Jag ser bara. Ska du komma? Finns det bink? Nice! Sports, känns det. Det är där. Man håller mer på med det här än man gör i... Car meet. Här går där, fåglar till god. Ja. Upswept stinger. Sex-race adventure kit. Den här, stopp. Den här bilen, Jag ska testa den här, Finns det en där? Ändra registreringsskylten, det går inte att göra.
Está libre. Y la puedes dejar, veo, suquea. ¡Hola, voy, voy, voy! La pinta. Pinta. Flower power. ¿Puedes ver para mí? Voy a la familia, tío. Es como cola. Skook. Spooner. Skook. Spooner cookie. Spooner cookie. Spooner cookie. Spooner, se va a matar. La línea de rosa. Summer pink. On that. Summer hand of hand. Stop it. Ball called Henda. Stop it. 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 Vamos a hacer un poco de cosas. Feliz de lo que. Voy a usar la Bible. Tengo la Bible en la Thick of. Thick of English Day. No sé si quiero. Voy a dejar el escuadrón de Shein. Fue el rosa bien. Yo voy a dejar el set fiel para dejar. Det här det är inte han med billeveransen som är på Double Cash, det är det här, det var ju det här Contact Missions. Contact Missions som är på Double Cash. Till imorgon. Så har jag sett fel. Teleportarme, dice. Skippa Daily Shot. Skippa Daily Shot. Stopp.
Invite only session. Fast. Snatches. Close, son. Enjoy yourself. Good. Yeah, close, son. A bug. Stop. Yeah, bug is bad. Yeah, close. Say, consider that. Say, consider it. The bug, good bug, yeah. Stop cooking. Ah, bug has been. Milan, bug at that. What a beat up. Some rocks from the front. We had book little concerts. Hey, book little concerts. So book it is out. Stop.
Bueno, el vídeo de YouTube está para bien. Por la vida. ¿Qué te puede ver? Prostituerade. Vad är det för nu då? Vad händer nu då? Trycker man nu då? Men jag råkar trycka... Fan! Vad händer nu då? Jag råkar... Jag träffar rutan. Sorry, men jag råkar ut. Fan. Trycker för mycket knappar. Var är det redan? Kom redan in ni. Stånd. Ni kommer redan in ni, redan in i bilen. Kuken. Ni kommer redan in i bilen när jag har hållit på med den här. Stoppen. Fan. Brunnen. Avloppet. Skrivstopp. Stopp. Stopp. Skrivstopp. Stopp. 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 Vad ska jag för? Kom en ny bil eller på direkten. Hinner jag göra också? Ska samma. Smack i hela fejset. Så var det bolaget. Smack i fejset bara. Kaffe till slut. Kaffe. Måste jag ha kaffe? Fan, måste jag ha kaffe också? Måste jag ha kaffe också? Tokstånd. Måste jag ha kaffe också till morgon mitt. Till morgon, till morgon mitt. Hör stopp. Läsa den här kuken. Läsa den här ledig. En lilla bil som biter fin. Som en kuk. Sena branden firar mig. Sena brunnen är fin. En fin brun färg. Fin brun färg. Sena branden. Så jag har det. Så jag har det. Så jag har det. Så jag har det. Stor. Work. Half mast. Half. Den här bilen. Den här bilen är faggad över.
Sácalo, güey, a ver. Samma bil som förut. Som har haft en gång förut. Svårt att kunna samverka till. Stop. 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 I'm not figure it. Stop, click. Stop. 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 Just break it from there. Stop. Stop. Come on. Stop and stop. Vad händer? Fucka loa här. Fucka loa här. Fucka loa. Här bilen har fått vara bra, bra, bra. Fuck it over. Fuck it over. Fan, det här är root contact, root contact missions. Contact missions now. Contract missions. Don't want that double clash. Sure. Det är för sent, det är för sent där. Se lo siente la luz. Se lo siente para la luz. Se lo pasa por. Foot. Double cash. Double cash with him. What's going on? Vad är som den här också? Stopp. Jag börjar som den. Stopp från den. Stopp.
Y vuelven a refrescar el screen. El screen. Har Staffan levererat den här så långt bort? Stopp, stopp. Det blir bara kaos. Det blir en bil kvar och huvudet låter den här lite metalliskt. Måste lägga mig och sova så här. Så. Hoppas jag hinner ladda upp den här videon. Efter den här avstängd dag. Så ni får något att se. Så ni får något nytt att se på. Nu stannar det. Det regnar i alla fall inte. Tänk sen när det är med snö. Gör det här i snön. Leverera bilar i snön. Stoppet. Det blir tokigt. Bara att sladda och slira och förstöra bilen. Nej! Staketet igen! Så kommer det komma. Har du bil? Minus 5000. Fan också. Fan, -5000. Så ska det funka över. Så ska det funka med det. Stopp. Så ska det funka med det. Randers versus accent. Active. Last team standing. Run, I must test it out. I must call it out if I'm thinking there. What am I thinking? I must think I want to have video now. Or even put last team standing. Tack för att ni har tittat. Tack för att ni tittade.